Kom hör på vår historia, kom sätt er här intill. Legenden ska berättas, Johan Berg blir Johnny Hill. Johnny Hill, han är en cowboy in the wildest west. I landet där man måste vara starkast, störst och bäst. Så spetsa era öron, det är inte varje dag vi berättar om en bondpojk som vill göra pappa glad. Han ska vara stark och modig, det är det som pappa vill. Och lämna Johan Berg och bli Johnny Hill. Ensam i Amerika när han är 15 år, där ingen bryr sig om men ingen frågar hur man mår. Då blir man väldigt liten hur mycket man än vill. Är det knepigt för en bondpojk att bli tuffa Johnny Hill? Hur ska man bli en cowboy när man ingenting förstår? När språket låter whoop whoop i övergångar går. När ens mat består av bönor med andra bönor till. När man är ensamast i världen, hur ska det då gå till? Hur ska den rädda Johan Berg bli en modig Johnny Hill?